Edenby. Titta på de där dribblingarna. Kolla! Vilken prestation! Edenby spelar fram! Och det där är ett makalöst mål! Det är 4-2 till Sverige! Har ni sett? Det där är en klassiker. Vilket hockeygodis. Han lurar fällingarna av de här slovakerna på linjen. Det är nog helt sjukt. Hjalmarsson är målskytt. Kolla, kolla, kolla här. Kolla, kolla, titta här, titta här. Titta. Titta, ta en, två, tre, fyra, ding, dung, tjung. Och Wallach kan ha ljumskarna på gapans bank. Ah, det är så för... Det är snyggt, fått det säga honom. Jag fått det svära till det här. Väldigt, väldigt bra. Vilken teknik. Oj, oj, oj. Och ett hårt pass i sidled. Distinkt avslut, inte Janos har en sula. Och Sveriges spel, efter det här 3-2-målet så är det som att vända på handen. Helt plötsligt vill alla vara med. Alla vill vara. Alla vill ha puck.